Ja, här sitter jag nu med mitt middagsbord och framför er så ser ni Candice. Ja, allt godis som jag köpte på Candice igår. Det var inte så att farsan skulle åka för att hämta en åkgräsklippare. Men så kom jag på att vi kunde åka förbi godisaffären på vägen tillbaks. Och då följde jag med och köpte följande godis. Och första godiset som ni ser här nu är de här pastellinster. De är så goda. Och vi kan titta så vi ser vad vi drar nu. Och det blir en vit chokladstjärna här. De finns som mörk också men jag har bara ätit vita. Oj, nu kom det två lika godisar ner här. Här har vi en vattenmelon och en till vattenmelon i form av tuggummi. Så de är så goda båda två. Och här har vi en sockerfri apelsinklyfta. Så gött. Och här har vi enhörningsbajs. Det heter seriöst det. Så vi har något mer här. Och här har vi en ny. Nyttig plast. Och den är också god. Och här så har vi mix. En karamellmix. Och fruktgodis. De är också goda. Så här har vi de här fruktgodis i papper. Också goda. Och pärongodis. Ja, de är päron. Ja, de är formade som päron och smakar av. Där, och så här är det, så kan vi säga, jag har just ätit en skumbanan, det var dumt av mig. Jag är en dålig människa. Och här har vi ett hjärta, det är ett nytt godis som jag köpt i år. Och, goda, så en till chokladskärna, nu får den ligga där. Här är också en ny strawberry shardy, väldigt god. Här har vi en seg flaska, typ en, det är som en kolaflaska fast den smakar mer vattenmelon. Och här, tennisbolltuggummi som är blå. Goda. Också att jag typ, ja, de här tuggummi har ju redan visat er och de är lika goda fortfarande. Så kan man bara ha en look-a-look på sig. Och här har vi de här klubborna igen. De är alltid så unika. Och så goda. Här har jag också köpt en ny vattenmelonklubba. Jag tror inte att det är den klubban, för det finns en klubba som både smakar vattenmelon och har tuggummi i sig. För vilken klubba har ens det? Ja, men det är nog det, allt jag har att visa för årets gods på Candice. Jag åker nog tillbaks dit senare i Göteborg, men då kommer jag nog inte köpa så här mycket så. Och så köpte jag ju faktiskt också lakris och nötter. Men de har jag gett i farsan, så de kommer han få. Men det var allt för denna video. Vi ses i nästa video. Hej då!